Sala Ranseira, kom inte sätta på nästa låt om inte ni tar upp era händer och på tre skriker allt vad ni kan. Du hade inte det extra jag samlade, tänkte på din bruna höra. Det funkar du. Ska vi köra den en gång till eller? Jag tror vi måste göra det. Vilken tur att vi har en sån underbar publik. Att grejerna kan paja, spränger om. Thank you.